En effekt på matfördelningen i de här två kommunerna, så hugg henne. Trosa är också med, eller hur? Ja. Yes. Jag är inte med här. Eller? Nej, men du är här, om jag så. Om vi har invånare därifrån. Energirådgivning hette det här från början för rätt så många år sedan. Det har funnits många år med stöd för Energimyndigheten i huvudsak. Nu heter det energi- och klimatrådgivningen, och det har naturligtvis att göra med att klimatfrågorna har seglat upp rejält på agendan. Och det är ju egentligen i stor utsträckning de som ligger bakom att det byggs passivhus idag. Det är inte bara för att det är kul, jo det kan det vara, om man är nörd. Men alltså, det finns ju liksom ett enormt tryck utifrån på grund av lite problem då med klimatförändringarna, om man uttrycker det försiktigt. Så vi har alltså fått ett utökat uppdrag. Stockholms län, för de som inte känner till det. Och lite persongalleri. Här står Fredrik Kristin också. Varje kommun har en representant i det här samarbetet. Vår administrativa plattform är KSL, Kommunförbundet Stockholms län. Som alltså hanterar en hel del av sådana här kommungemensamma eller kommunövergripande frågor. Där den kommunala energirådgivningen är en sån. Gemensam gymnasieregion är en annan. Så det finns alltså en arbetsplattform för läns kommun. Den här förordningen styr vår verksamhet. Vårt uppdrag är alltså att förmedla råd, information och så vidare för att förändra beteenden i huvudsak. Vi har ju ingen myndighet, och vi har ju liksom ingen varken befogenhet eller något annat att styra vårt, utan det är väldigt mycket genom lock och pock, genom olika typer av informationsinsatser, aktiviteter. Få ut den här informationen om hur man kan spara energi i fastigheter av olika typer. Inom transporter, som vi också har fått som uppdrag sedan några år tillbaka. Och målgrupperna är både privatpersoner, föreningar av olika slag, bostadsrättsföreningar, idrottsföreningar och även företag, mindre och medelstora företag framförallt, som ofta inte har egna resurser eller egen kompetens att jobba med det här. Storföretagen kan det, och de har egna enheter som hanterar det här. Det här är i huvudsak hur vi är organiserade, som jag nämnde då. Energimyndigheten är den myndighet som vi lyder under och som vi rapporterar till. Och som också då i huvudsak finansierar vår verksamhet. Och jag skulle säga att energi- och klimatrådgivning finns ju i stort sett i alla landets kommuner. Och det är frivilligt för en kommun att söka medel från Energimyndigheten för att driva energi- och klimatrådgivning. Men alla gör det. Och landet är också indelat då i energikontor. Vi hör till Energikontor Stockholm, jag tror det finns 14 sådana här energikontor över hela landet. Och som jag sa, KSL är då vårt administrativa energikontor. Vi har en form av riksdag, brukar jag kalla det för. Vår beslutande organisation, det är alltså de representanterna från alla de 27 kommunerna som beslutar om vår gemensamma budget och om vår gemensamma verksamhetsplan. Vi lägger en verksamhetsplan för hela, för ett år i taget då. Som talar om vad ska vi rikta in oss på, vilka aktiviteter ska vi satsa på. Och så långt möjligt så målsätter vi det här också. Ett väldigt starkt önskemål från alla parter, från EU i Bryssel till Näringsdepartementet, Energimyndigheten och vi själva, det är så här, får det någon effekt? Gör vi någon skillnad? Sparar vi några kilowattimmar? Och detta är fantastiskt svårt att bedöma och räkna. Man kan göra antaganden och hypoteser att om 1000 personer tar ett steg åt det här hållet, tack vare vår rådgivning, så kan vi spara så här mycket. Men det blir ganska mycket hypotetiska resonemang. Dessutom finns det många fler aktörer än vi som har inflytande på hur de beter sig. Och det är ofta ganska långa ledtider mellan information, kunskapsuppbyggnad och att man faktiskt agerar. Det kan ta ett halvår, det kan ta 2 år så att säga. Så det är inte helt enkelt att mäta det här, utan det tycker jag försiktigt. 4 värdkommuner i det här samarbetet är då projektledning. Stockholms stad har en huvudprojektledarroll. Botkyrka och Vaxholm, där jag kommer ifrån, finns med som biträdande projektledare. Och det är alltså vi som driver det gemensamma arbetet i regionen, som jag kommer att prata lite mer om. Sen har vi även Huddinge kommun som är med. Och där har vi en bemannad telefonrådgivning dit alla kan ringa.
dagtid. Hur många vet att det finns energi och klimatrådgivning? Nej, hur många visste det innan jag började prata, ska jag säga. Ja, men det var några, men det var ungefär sådär många. Ja? Jag sa att det ligger lite broschyrer ute i hallen där som ni jättegärna får ta med er. Som berättar om oss, vad vi gör. Vi har ju samma direktiv eller samma förordning som styr över hela landets kommuner. Så det är inte så stor skillnad så att säga, i det jag säger här. Det är väl mera vad vi just nischar in oss på eller exakt hur vi organiserar det som kanske är över landet. Ja, det är det här vi pysslar med. Kort och gott. Effektiv miljöanpassad energianvändning för att minska klimatpåverkan. Det är mycket fokus på klimatpåverkan, men jag kan också säga att det finns ju massa andra miljöproblem som är förknippade med energianvändning, inte bara klimatpåverkan, även om den är viktig nog. Det hänger liksom ihop det här systemet. Vi är opartiska, otroligt viktigt. Vi är alltså produkt- och teknikneutrala, det ska vi vara. Vi svarar inte på frågor som vilken värmepump är bäst eller vilken leverantör ska jag anlita eller vilken konsult tycker du vi ska ta in för att titta på belysningen. Det är inte vår bransch, vi ska inte vara ute och leta i konsult- och teknikbranschen. Det är inte vårt uppdrag, utan däremot så kan man hjälpa till så här, vilka frågor bör du ställa för att få en bra konsult? Eller vilka frågor bör du ställa när du ska se över ventilationen i din verksamhet? Så att vi kan gå in liksom med råd och tips kring de här frågorna. Just när det gäller bostadsrättsföreningar och företag så har vi två ganska väl inarbetade koncept i regionen där man då erbjuder företag eller föreningen ett entimmars platsbesök. Normalt sett har vi inte tid att gå ut liksom på hembesök. Men för föreningar och liksom större sammanslutningar kan vi göra det. Och då får man en genomgång av en energiexpert eller en energirådgivare ska vi säga då, som hjälper till att identifiera lite grann. Man kan titta på hur gammal är fastigheten, vad finns det för typiska energitjuvar i den här typen av fastigheter, vad har ni för belysning, vad har ni för rutiner, har ni alltså hur ser till exempel är belysningen behovsstyrd i en bostadsrättsförening, lyser hela natten. Vad är det för maskiner i tvättstugan? Hur pass energieffektiva är de? Finns det värmeåtervinning? Och så vidare och så vidare. Alltså man kan hjälpa till att väcka frågan och diskutera med föreningen utifrån energiräkningarna i allmänhet. Och då träffar man i arbetsstyrelsen. Och sen skriver rådgivaren en rapport helt enkelt, en lägesbeskrivning. Det här har vi tagit upp, det här har vi gått igenom. Och föreningen eller företaget får också förslag på råd. Förslag på åtgärder man kan vidta. Och sen gör vi även en uppföljning efter ett år för att se lite grann, händer det någonting? Och det här brukar vara ganska uppskattat. Många mindre företag har inte tid med energifrågorna, det är inte kärnverksamheten. Det är bara en kostnadspost någonstans. De här får vi tjata in i de projekten ofta. Bostadsrättsföreningarna däremot är mycket mer intressanta för den här energikosten är en väldigt stor och viktig post på avgiften. Kostnadsfria, också viktigt. Vi tar inte betalt någonstans, men det här är ju, jag kallar det för skatteåterbäring. Det är ju skattefinansierat och då är det kostnadsfritt. Gratis är det inte däremot, jag gillar inte det i sammanhanget. Någon betalar. Här finns vi i Stockholmsregionen. Hit kan man alltså ringa vardagar 29 11 29, bra telefonnummer, och fråga om allt. Där sitter kollegor till oss och svarar på frågor om allt ifrån moderna laddare till telefoner. Drar de verkligen el eller inte i standbyläge och så vidare. Det finns de som ringer och frågar och kan svara redan och tycker det är kul. Och generellt sett så kan man säga att frågorna idag är mer komplexa än vad de var för 10 år sedan. Folk är mer pålästa och kan betydligt mer och det är en rolig utveckling och det är en utmaning också att vara rådgivare i den situationen. Vi har en hemsida som jag jättegärna rekommenderar att gå in på för den är väldigt välmatad. För några år sedan fick den pris av Föreningen Sveriges energirådgivare tror jag för, som en av de bästa sajterna kring energi. Och den här är naturligtvis öppen för alla så den är inte alls stockholmsk. Vi har massor med faktablad, information om alltså,
ja, alla möjliga verksamhetsgrenar, eller allt egentligen som har med energi att göra. Och sen så driver vi då lokala projekt i kommunerna och en hel del regionala projekt som är gemensamma för oss. Som jag tänkte att jag skulle berätta lite mer om. Lite siffror då från verksamheten de sista 2 åren. Telefonrådgivningen har runt 1500 samtal per år. Och webben har just här ett dipp, men annars så har statistiken på hemsidobesöken kraftigt ökat de sista 5 åren. Det här beror delvis på att vi la om hemsidan och även bytte räknare så att de är liksom inte jämförbara med siffrorna. Men det är väldigt, väldigt tydligt att idag söker man information via webben. Så att den här är nu precis nyligen en mobilanpassad, vi har sökordsoptimerat den och det finns även en mobilanpassning. Precis, förlåt. Vi har ett flerårigt samarbete med Tekniska museet i Stockholm. Där vi erbjuder skolelever i åren 4-9 kostnadsfria besök på en utställning som är semi-permanent nästan. Energismart heter den. Och där får eleverna redan innan besöket i skolan jobba med förberedande frågor. Man får gå hem och titta lite grann och försöka räkna på hur länge duschar vi. Alltså, man får lite sådana här kontrollfrågor, ganska enkla. Man tar med sig dem till den här utställningen och går runt. Man lär sig, man svarar på frågor. Och sen summerar man då. Får vi besök? Nej. Sen summerar man då elevernas förberedande information plus de svar man ger på frågor under rundvandringen där. Och får fram liksom, hur hållbart lever de? Och hur långt ifrån ett hållbart. Ett exempel på saker som vi gör. Vi är på mässor. Just nu så är vi medverkade på Nordbygg i Älvsjö tillsammans med Energimyndigheten. Vi har varit på Hem och Villa, vi har varit på BRF-mässan, vi var på ganska udda mässa förra året och det var på Älvsjö också, Stockholm Lifestyle Motor Show. Där går motor och bilnörden. Där var vi. Vi var väl den enda montern med någon form av miljöprofil som skulle till och med omnämnande för. Men däremot, alltså alla människor som åker bil gärna, eller motorcykel som också var där, de bor ju någonstans. De har också elräkningar. Eller funderar över om man behöver renovera huset eller byta fönster. Så att de kom även till oss. Vi hade kört simulatorer, man kunde sitta och köra och tävla. Liksom, egentligen är det ett utbildningsmaterial. Ursäkta mig, jag bor mot vatten. Man fick köra en simulerad bana och försöka köra så energisnålt som möjligt. Sparsam körning. Det handlar inte om att köra sakta utan det handlar om att köra väldigt bränsleeffektivt. Och ändå då inom lagens, alltså hastighetsgränserna. Och sånt här var ju kul för många av besökarna. Det är lite bilspel över det hela och sånt kan man. Earth Hour hade vi för en vecka sedan. Det brukar man också uppmärksamma i detta. Det handlar ju inte om att spara el under den här timmen, det är liksom inte budskapet, utan det handlar om att highlighta energianvändningen. Se till att man håller de här frågorna högt upp på agendan. Så att vi inte tappar bort dem och påminner politiker och beslutsfattare om att det här tycker vi är viktigt. Det är Världsnaturfonden som driver Earth Hour och budskapet är ett tema i år var 4 ben. Vet ni vilka? Förslag? Jag tror ni kan dem. Biffen, maten alltså, bostaden, bilen och ett fjärde B. Det är börsen. Alltså pengarna. Pengarna styr naturligtvis. Var sitter era pensionspengar? Var sitter det sparkapital någonstans eller om man har något? Det är också en stor påverkan i. Så det här var 4 ben som Världsnaturfonden gärna ville att fundera på. Klimatmatchen är också en sån här aktivitet som riktar sig till föreningar med ungdomar, alltså lagidrottare i allmänhet. Men det kan också vara scoutföreningar. De har grupper av barn. Mellanstadiet, högstadiet. Här kommer vi att köra den under september.
i samband med trafikantveckan som en årligen återkommande aktivitet. Och det handlar om hur man tar sig till match och träning. Det skjutsas mycket, både i sådana sammanhang och inte minst i skolorna, vilket är ett ökande problem. För det, jag menar, det, transporterna i sig med utsläpp, och det blir väldigt mycket trängsel, det blir väldigt mycket risker förknippade med många bilar och många yngre barn. Det är ingen riktigt bra kombo. Så att här kommer man under en månad att få tävla mot andra lag, och man ska då se, kan vi samåka, kan vi gå, kan vi cykla, kan vi använda kollektivtrafiken? Vilket man kan göra. Och det här kan ju innebära att man faktiskt kan bryta en reseovana, eller framförallt byta till någonting bättre som också betyder bättre för folkhälsan. Att grundlägga bra vanor hos de här ungarna. Och det fanns, från förra året så kom det även en ytterligare sån här positiv bieffekt, och det var faktiskt, alla är inte så resursstarka, alla har inte den här bilen, alla har inte föräldrar som kan skjutsa dem, även om man spelar fotboll. Och då var det ett lag som då, alltså finns i ett inte så resursstarkt område, som kände att de kom väldigt bra till i detta, och kände att de var inte i någon mening sämre för att de inte hade bilar eller föräldrar som skjutsade och så vidare, utan de var riktigt bra. Alltså de gjorde en insats för klimat, miljö och folkhälsa. Så att det blev en så att säga, integrationsaspekt i detta också. Det är alltså viktigt. Solenergidagarna kommer här i juni, när man då lyfter fram, vad heter du? Solenergy Days. Årligt återkommande också. Vi har en hel del gemensamt material som man kan låna ut i kommunerna för olika aktiviteter. Vi har två elcyklar, vi har en låda med film 5 fel, det är lite elprylar, bara någonting inte hör dit. Jag tror att det brukar vara en bensindunk som man ska plocka bort och så vidare, riktar sig till yngre. Vi har en belysningsbox här som visar olika typer av ljuskällor. Man kan få titta på en LED-lampa och titta liksom hur mycket lyser den. Och så sätter man dem gärna i de här elmätarna för att se, okej, vi sätter in LED-en här och så sätter vi en gammal LED-lampa där. Det här att få ta på, att själv prova, peka och känna är väldigt... Att få ut informationen via flera kanaler gör att man minns bättre. Här har vi någonting som vi kallar klimatvågen. Nu syns det lite dåligt, men här tittar man på de olika aspekterna i ens liv. Hur man bor, hur stort man bor, hur man reser, hur mycket man åker på semester, vad man har för matvanor och så vidare. Och sen hänger det påsar här under som representerar de olika områdena. De är fyllda med sand som då ska motsvara, äter man stor biff varje dag då får man en lite större påse med sand, för så då är det påverkan lite större på koldioxidutsläppen. Äter man huvudsakligen vegetariskt så får man lite mindre påsar. Och så här går man då igenom och plockar på sig påsar som svarar mot sin livsstil egentligen då. Lägger ni korgen här och väger den, och då är vågen inte kilo utan det är mera, hur är jag? Har jag en hållbar livsstil eller befinner jag mig väldigt långt ifrån den? Det här är ju en samtalsöppnare framförallt. Vi moraliserar inte och vi ger inga pekpinnar, utan det handlar väldigt mycket om att få igång ett samtal och diskussion. Det finns liksom inga perfekta människor, men om alla tar det här steget så kommer vi ganska långt tillsammans. Lite trycksaker har vi också just för, som jag tagit fram tillsammans, som man kan dela ut. Här till exempel, så titta gärna på bordet där nere i hallen. Vi tog fram en liten folder som lyfter fram just klimatfrågan. Bli klimatsmart, enkla tips i vardagen. Vi har en likadan som handlar om transporter. Motorvärmare, en kall bil släpper ut så mycket mer än vad en varm bil gör till exempel. Här är de här färdiga koncepten jag nämnde. Och vi har även tagit fram för tillsynen. Miljöhälsoskyddsinspektörer, eller rättare sagt miljöbalken, säger att verksamhetsutövare är skyldiga till en himla massa saker som de ofta inte vet om. Men bland annat att vara resurseffektiva och att hushålla med resurser, bland annat energi. Och det här ska inspektörer tillsyna när man är ute hos verksamheter. Exakt hur man ska göra det här, vad man ska lägga ribban, vad man får ställa för krav, har varit ganska svårt. Naturvårdsverket har haft tillsynsansvar fram till för ett par år sedan, tror jag, då kom man över på Energimyndigheten.
Nu börjar det sättas lite så här, normer för hur genomför man ett tillsynsbesök utifrån energitillsyn. Och det här kommer mer och mer. Så här ökar även den vägen trycket på verksamheten att faktiskt uppmärksamma energifrågorna. Att se till att man har koll på dem och att man jobbar metodiskt för att minska energianvändningen eller effektivisera den. Om ni vill så kan jag presentera hur vi jobbar i Södertälje. Det är just det här jag jobbar med. Jag heter alltså Ulrika och jag jobbar på miljökontoret i Södertälje med hälsoskyddsfrågor. Jag jobbar alltså med bostadsplagomål och sådana saker. Och tidigare i Södertälje så jobbade vi med någonting som alla kontor gör, man gör brandkårsutryckningar. Nu fick vi ett fuktskadat badrum och sen åker vi dit och så gör vi den tillsynen där och ser åt den fastighetsägaren hur man ska jobba. Men för några år sedan så bestämde vi oss för att vi tänker inte jobba med brandkårsutryckningar. Vi ska vara till för alla som bor i flerbostadshus, alltså hyreshus. Även om det är bostadsrättsförening eller om det är kommunalt bolag. Så vi började jobba systematiskt och vi tittade på miljömålen. Och därför har vi bland annat tillsynsträffar varje år då vi pratar om olika saker. Just nu är vi mycket fokuserade på radonmålen. Men våra nästa tema kommer bli energi. Så att om något år när vi har klarat av radonmålen och klarat av att rapportera till de statliga myndigheterna att i Södertälje klarade vi radonmålen. Nu kommer vi börja titta på energi och ventilation och få bort självdragen i flerbostadshus och sånt. Så det är nästa steg. Så vi jobbar systematiskt i kommunen med det här. Och det är vi ganska unika om. Man jobbar i andra kommuner, jobbar man lite mer, ja. Är det någon som ringer in så tar man det samtalet. Men man försöker inte att höja kunskapsnivån, man försöker inte höja... Ja, skapa den här dialogen. Och de här tillsynsträffarna vi har varje år för flerbostadshus, bostadsrättsföreningar och det är också mycket för att skapa en arena där ni kan mötas och diskutera frågor och lösningar. Vad var det? Jättebra! Ja, men det är ett sådant tydligt exempel på att trycket på att ta fokus och agera när det gäller energianvändningen ökar runt om ifrån. Och det tänkte jag ta lite grann om så här på slutpunkten också. Vad vi märker inom rådgivning och säkerligen är det också då som håller på med de här frågorna inom byggnader. EU-direktivet om byggnads energiprestanda, som vi kallar för EPDB2, har vi lärt oss att säga ganska snabbt. Som sagt, man ställer ju krav naturligtvis på energi, alltså hur mycket energi en byggnad får använda. Och det här skruvas successivt. Vi har även det här Boverkets uppdrag att se över och skärpa kraven på energianvändning. De fick ju en hel del kritik för att de var inte så speciellt tuffa när de lanserades för förra året. Det är tyvärr inga konsekvenser om man inte gjort fel. Nej, dessutom. Inte än i alla fall. Och sen har vi den här då, som de kom med i strategin för energieffektiviserande renovering, och den ligger ute på remiss just nu, så att den vet vi inte vart den landar med de förslag de har i där. Men vad menas med det? Förlåt? Vad menas med det? Vilka beskrivs där? Det är egentligen, alltså man kom fram till, eller utgångspunkten är ju att om man tittar bortåt 2050 som är en målbild, så är de fastigheter som står där 2050, de är till största delen redan byggda. Så att nyproduktion i all ära med effektiv energiteknik, det är jättebra. Men det krävs enorma insatser på befintligt bestånd för att komma framåt. Det är inte ditåt. Man pratar väldigt mycket om att hitta alltså informationsinsatser för att, liksom, att få marknaden att fungera. För det gör den inte idag till exempel. Den här är faktiskt ganska intressant. Det kan vi ladda ner från båda myndigheternas hemsida. Jag tror att remissammanställningen kommer att vara klar framåt sommaren. Det kommer bland annat så finns det förslag för just energi- och klimatrådgivning som man föreslår ska få en stärkt funktion. Idag så får vi ju bidrag i transcher om oftast 2 eller 3 år, så vet vi egentligen inte om den ska kunna kvar om 3 år eller 2 år. Att deras tankegångar är att den här är så pass viktig och kommer att bli än viktigare eftersom fokus kommer ligga väldigt mycket på informationsinsatser. Att man faktiskt hittar en mer långsiktig lösning för energi- och klimatrådgivning.
Jag kan ju säga att ungefär snittåldern från det att man har kunskap tills det att det är verklighet på byggbranschen är 12 år. Och gissa hur mycket man hinner bygga fel och renovera fel på 12 år. Och det gäller att minska det gapet, det är det vi strävar efter. Mm. Sen finns ju inte alltid pengar att göra de här stora insatserna heller. Tänk om miljonprogrammet är ju väl ändå. Precis, precis. Man står och skriker efter renovering. Precis. Så några av de här förslagen till klimatmål från EU som kom. Får vi se om vi hamnar där eller någon annanstans. Besluten är inte tagna. Men det här är lite mer exempel på att det kommer signaler och tryck och press från väldigt många håll kring de här frågorna. Så att jag tror att de kommer bli än viktigare. Just här EPDB2 med en byggnads- och energiprestanda. Där har Sverige valt rådgivningsvägen. Man kunde alltså välja om man ville bedriva inspektion på de här lite större värmesystemen eller luftkonditioneringssystemen. Eller om man ville jobba med rådgivning. Och eftersom vi har en inarbetad tradition av energirådgivning i Sverige så har man då i Sverige valt rådgivningsinsatserna. Och det här innebär att vi som energiklimatrådgivare har fått, till skillnad från tidigare, ett obligatoriskt uppdrag att ta kontakt med de här aktörerna och då går man via de som har gjort energideklarationer. För där ser man ungefär vad man har för total energianvändning på värme eller luftkonditionering. Ja. När det gäller de här lite större värme och ventilationssystemen så handlar det väldigt mycket om att se över effektiviteten. Är de rätt dimensionerade? Är de liksom behovsställda? Finns det kompressorer som står och går i onödan? Är tryckluften, läcker den, gör den ofta? Och hur mycket är det en ganska stor energibok? Belysningen, alltså processer överhuvudtaget, allting som står och går. Hur medveten är man om det här? Det är inte ovanligt att både pumpar och annat är överdimensionerat till exempel. Eller att man kan sektionera lokalerna. Man behöver kanske inte belysa hela lokalen med samma ljusstyrka. Och det gäller ju även temperaturen. Det behöver inte vara varmt på lagret här. Och så. Så det var lite exempel på frågor som man kan jobba med när det gäller just fastigheter eller verksamheter egentligen. Det var väl egentligen det jag hade tänkt säga. Några kommentarer eller frågor på det? Inga frågor? Vi startar. Tack så mycket.